Ja, hejsan mina damer och herrar. Det här är en kortis. Jag vill ett stort tack till alla här på tuben. Jag säger precis som Hasse. Ni är helt fantastiska. Jag är så glad, verkligen glad över att få vara med i den här stora familjen på YouTube. YouTube-familjen. Ni allihop, ni är underbara. Jag tror att de börjar bli lite rädda nu, för det är så många som dyker upp här. Den ena efter den andra. Jag fick tips av Hasse idag när jag tittade på hans video, för det gör jag alltid. Jag tittar på allas som jag någonsin kan och ge kommentarer. Och jag är tacksam för alla andra som ger kommentarer även till mig. Och ni är exemplariska allihop. Och den nya som jag fick reda på nu, jag har redan prenumererat på Hanses kanal. Och jag vet vad den heter, men jag har faktiskt glömt bort det nu för tillfället. Ursäkta mig, men jag återkommer. Jag ska nog... Jag har redan prenumererat på kanalen så att säga. Och det vet han om, tror jag nu. För han har nog läst mitt inlägg där. Det var det om detta. Och jag hoppas att man får fortsätta. För det, jag säger som Hasse, jag är så glad över detta. Men så är det så här, till en helt annan sak. Jag pratade med Viking Cowboy, en enastående fin man. Han gör ett jättearbete och han är musiker och han är duktig. Negligera inte honom, för han är väldigt bra. Jag vet att det finns många bra musiker på kanalen. Håkan Bergmark och många andra som är duktiga. Även han som har knapptryckarpartiet. Ursäkta mig, jag har glömt bort. Men jag återkommer till det med. Många är duktiga musiker. Jag blir faktiskt väldigt glad. Och något förvånad får jag säga. Själv är jag ju inte någon åt det hållet, men jag brukar spexa om det i alla fall. Älskar musik, självklart. Och att det finns så många duktiga här, både musiker. Och stötta nu Viking Cowboy, jag vill bara säga det. För han behöver också stöttas. Alla, vi behöver få stöd av allihop. Det får gå runt så här. Det spelar ingen roll om ni inte tittar, om ni inte kanske gillar det. Men stötta dem som verkligen bryr sig. Och en sak. Nu ska Viking Cowboy. Han ska ta upp ännu ett fall med en man som var dövstum. Och som bodde på, han var 44 år. Han bodde nu i slutet på ett hem. Och det var inget fel i huvudet på han eller någonting. Och han var inte varken knarkade, han var renlevnadsmänniska. Men de struntade fullständigt i honom. Han svalt också tydligen ihjäl. Jag vet inte hur, jag har inte fått reda på exakt fakta. Men han dog i alla fall i sitt hem. Trots att han var på omhändertag eller på ett hem så dog han. Vad är det för fel på den personalen som de anställer? Om de anställer utländsk personal som slänger maten. Om det är sant att de slänger maten för de som ska ha vård. Och struntar fullständigt i de här stackars människorna som behöver hjälp på riktigt. Om de gör så. Och de är av utländsk härkomst. De som gör detta. Vad de har för tro. Jag har mina aningar, för jag har hört. Det är hörsägen än så länge. Men det är bedrövligt. De människorna kan inte vara troende. Jag tror inte det. Absolut inte.
Så det är, usch, alltså jag återkommer med det här också så småningom. Men det gör mig både arg och ledsen. Och det här hände långt upp i Norrland. Det är något fruktansvärt. Alltså, i alla kommuner där Socialdemokraterna härjar så händer sådana här saker. De klarar inte av situationen. Och då ska de faktiskt ta med fan inte vara kvar heller. Och de som röstar på Socialdemokraterna, de har blod på sina händer. De medverkar till deras, de här stackars människorna, att de dör. Och faktiskt, det är hemskt att säga, men på löpande band. Så är det. Och jag tänker, det finns ingen barmhärtighet över sådana här saker. Och så till ytterligare en sak. Jag känner till en familj som kommer ifrån ett land. Och ni vet vad jag menar när jag säger så här, att männen, de ska bestämma över kvinnorna i deras så kallade religion. Och då vet ni exakt vad jag menar. Man får ju inte säga rakt ut, utan man får säga i gåtor. Men jag tror att ni förstår. Den här mannen som är gift med den här kvinnan, hon är inlåst, så kallad. Inte direkt att man låser med nyckel så, men hon får absolut inte gå ut. Hon får inte träffa någon folk överhuvudtaget. Och absolut inte se, alltså hon får inte titta på en man ens en gång. Det är oförlåtligt. Varför ska vi ha sånt i Sveriges land? Det här handlar inte om att någon speciell folkgrupp eller så, utan det, jag tänker bara på en sån så att det har vi ju sagt, det har ju sagt på TV också, så det är inte bara jag som säger det. Hur de behandlar sina kvinnor. Många av dem har ju härjat i Syrien. Och då bränns det vad jag menar. Alltså att bestämma så kategoriskt över sin kvinna, det är gammalmodigt. Och kommer man till Sverige så får man följa svenska lagar, och man kan inte bete sig så fruktansvärt mot sin kvinna som den här mannen gör. Var någonstans den här mannen bor, det ska jag hålla tyst om. Det är i en annan stadsdel. Det kan jag, så långt kan jag säga. Alltså, fy fan, hur de kan behandla sina kvinnor. Inte en hund blir så illa behandlad som deras kvinnor. Alltså, jag tycker att det är något fruktansvärt. Det är skrämmande. Det är skrämmande. Och de ofta gifter de sig med sådana som är barn nästan. Just det. Om det finns några kvinnosakskvinnor, varför bryr de sig inte om kvinnorna då? Ta det här partiet Fi. De struntar fullständigt i dessa stackars kvinnor. Jag har ingenting emot de här kvinnorna, och inte emot män som beter sig som män. Inte som nedra. Ja, jag finner inte uttryck. Jag tycker det är hemskt. Och sist men inte minst, den här treåringen. Han måste få stanna i Sverige. Man skickar inte ut en treåring.
Okej. Okay. Och det sista. Tack igen för en trevlig live. Det var jättebra. Jag hoppas att det blir flera sådana. Det finns så många duktiga här på tuben. Så det är något. Ja, jag finner inte ord där heller. Men det är riktigt roligt faktiskt. Man blir jätteglad inombords. Ha nu en trevlig helg. Fortsätt trevlig helg. Och tack för att ni tittar. Glöm inte det. Och så, ja, ni vet. Hej då.